Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett. Två. Kör. Galopperar gör två. Gadget och Liton snabbstartar. Det gör ett Melliby highball. Galopp även för 7. Jimmy Mac från 20-fållan kommer duon 10 Arctic Agent. 11 Flight Donsör. Fjärde 4. Ellie Hanover. Galopp även för 6 Quartia. Galoppen bit ner för 12 No April Fool, 8 Sturdy Stride. Viss körning om tätpositionen upp till de första 5. 10 Arctic Agent övertar för sin del 500 på kilometertiden 14,0. 10 Arctic Agent utvändigt 11 Flight on Sir invändigt duon 1 Melby Highball 4 Ellie Hanover. Bra med som två i andra spår, 5 MT, Mourinho, tredje ytter, 9 Global, Wildlife. Med några längder ner till i andra spår, varande 14 Happy Celebration. Där på innerspår, 3 Cruises, Shipping, 50 ytter, 13 Mooney. Med i klungan även 15 Foto, kilometertiden för 10 Arctic Agent, 14,5. Med 10 Arctic Agent, främst ekipagen ut på slutrundan, sällskap av 11 Flight on Sir. Paret bakom 1 Melby Highball, 5 MT Mourinho, 5 4 Ellie Hanover. Med några längder ner till duon 9 Global Wildlife, 14 Happy Celebration. 10 Arctic Agent ut på långsidan, längden till utvändig 11 Flight on Sir. Attacken bit ner från 14 Happy Celebration som är på gång via tredje här med knappa 600 meter till mål bakom ledande Arctic Agent 1 Melby Highball. Nu i tredje 5 MT Mourinho. 10 Arctic Agent 11 Flight on Sir i andra spår på innen 1 Melby Highball där i tredje duon 5 MT Mourinho 14 Happy Celebration. En bit ner i spåren nu även 13 Mooney. Nu är de här vid upploppets början invändigt 10 Arctic Agent. 10 Arctic Agent i ryggen 1 Melby Highball. 10 Arctic Agent för 1 Melby Highball. Tredje raka för 10 Arctic Agent. Diskvalificerad nummer 9, Global Wildlife. Roma Contio, 2 nummer 1, Melby Highball och 3 nummer 4, Ellie Hanover. Ordningsföljden 10, 1 och 4. Jorma Contio tillsammans med Arctic Agent, Pekka Korpi, tränar och managerar. Vad visste du om Arctic Agent innan start, Jorma? Ja, en bra form och vann och sista loppet också. Han nu bra och starten och direkt och idag och tyckte bra och Uffe släppa efter 400 meter och mycket enkelt och efter sen. Det såg riktigt bra ut. Ja, jättefin form av hästen och nu och han bra starthäst och formen och bra. Valde du själv att hålla ett jämnt och bra tempo där fram i ledningen eller var det hästen som blev lite pigg när du forcerade från 20? Nej, inte pigg och hästen och normal tempo tyckte jag. Allt och bra idag. I nästa lopp, Fair Play Pellini. Tycker du att det är bra chans? Jag tyckte det är jättefin och värmning och bra lopp och sist och spår 7 och ingen bästa spåret. Och hästen är bra. 2-6, är det ett plus? Ja, bara plus. Grattis Jorma. Okej, tack. Segerflering får vi av Arctic Agent och Jorma Contio.
Arctic Agent som är uppfödd av Star Racing Oy, äger gör Smoky Valley Oy och det är Pekka Korpi som tränar och Jorma Kontio körde till segern. Vinnaroddset på Arctic Agent 2 och 6.